Eller är det onsdag den 11 juli? Nu är jag på jobbet som ni ser. Och här har vi våra rymlingar. Nej men gud. Så är det. Hur i helvete hamnade en hamster här i? Hur fan hamnade du här? Klockan är efter 6:20 på kvällen nu. Så att vi ska... Åker vi hem först eller ska vi åka direkt och handla någonstans? Vi kan ju ringa till Jakob och pappa. Kan de... Ska de med eller? Jag filmade idag onsdag för jag hade en sån här omröstning på Instagram. Ni kan gå in och följa den här. Jag hade en omröstning ifall jag ville att jag skulle filma från och med idag på helgen. Liksom idag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Eller bara under helgen. Och de flesta skrev att de ville att jag skulle filma från och med idag. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Okej. Okay. Vad gjorde du det då? Ja. Nu är vi framme. Hej. Hej. Den är tung. Nu får jag. Åh, men det var bäst. Åh, jävlar. Oj, hej, Jacka. Hej. Hej. Så. Så får ta mig till jobbet imorgon. Det var. Med detta säger jag godnatt och så ses vi imorgon. God morgon. Idag är det torsdag den 12 juli. Klockan är 7:15 på morgonen. Jag och Jakob håller på just nu för vi ska jobba idag. Ja, och sen får vi se vad vi gör på kvällen. Vad vi har borta. Vad fint. Detta är Hilda. Ödlor, de brukar vara mycket äldre, är det inte så? Jag vet inte. Sådana här gröna veganer brukar inte bli... Alltså, ja, vad var det hennes plats då? Vill du klappa henne? Hej Hilde. Hej Hilde. Hej, ja fint. Ja. Är den där hon brukar vara? Hon brukar sitta så och sen brukar hon klättra upp här sen. Aha. Oj, den är stor. Den har bara svansen. Åh. Oh.
Typ så. Första gången i mitt liv är klappan. Ja. Men det är inte ofta man ser sådana här. Lite mer. Hej då. Bästa kompisarna. Var det god? Gillar jag. Ja, det är fint. Som pappa även för att lite bilder och så till oss. Och jag har skickat bilder till honom. Här är en bild bland annat. Har du sett mitt lejon? Jag såg det. Men nu tycker jag att jag vill att du inte ska ta några mer tatueringar. Nej. För då blir det inte fint. Nej. Då blir det too much. Too much. Too much tattoo. Nu är det okej om det stannar så här. Absolut inte att det blir mer här och här. Men okej, så här. Ja, okej. Men inte mer, tycker inte jag. Så extrema åsikter. Ja, det är verkligen. Jag tycker inte att det är snyggt. Jag måste få säga det. Jag tycker att det är fult. Så som ni har nu, det är helt okej. Men inte en massa mer tatueringar. Nej, då vill jag inte veta det, för jag tycker inte att det är fint. Det är några moderna byxor. Eller den första av moderna byxor. Mm, det var ledsen, Jacka. Nej. Hej. Hej. Vad ser du? Idag är det fredag den 13. Hur ska det gå? Klockan är snart 29. Jag får skjuts av mamma till jobbet snart. Och Jakob, vad ska du göra då? Åka till Malmö. Ja. Och gå på konsert. Vilka spelar? Ett metalband. Ett metalband. Ja. Så att vi två kommer inte ses fram på söndag igen. För att jag och mina föräldrar ska till Ystad imorgon och komma hem på söndag. Ja, det här gillar jag. Nu är klockan 29 och vi var och badade lite före. Tog ett kvällsdopp, jag och mamma i alla fall. Och vi ska äta lite mat nu. Poppels. Och som ni redan vet så är Jakob i Malmö just nu. De han och en kompis ska se ett rockband. Så att han kommer inte hem för en söndag. Så att det är bara, ni får hänga med mig, mamma och pappa nu. De här dagarna. Eller hur? Ja. Ja. I heard tomorrow is your last fight. That's right. After I kill you, it will give me my freedom. Won't do it. Idag är det i alla fall lördag
den 14 juli. Klockan är 11 alldeles strax. Och jag och mina föräldrar ska snart, vi håller på att packa det sista. Så ska vi åka iväg till Ystad sen. Och idag har jag min hundtröja som jag själv har ritat. Och där ute ser ni även min tjocktröja i samma tryck. Så ser den ut. Så den här tröjan kan ni köpa. Den här hemsidan finns alltid länkad i min profil till varje ny video jag lägger upp. Så att ni kan gå in och titta om ni vill ha en sån här. Nu är vi typ Trolle-Ljungby. Trolle-Ljungby. Ungefär typ. Ute på Vistran. Ja. Det var från 1200-talet ursprungligen. Ja. Sen, man ser ju här, de står ju 1702, står ju på dem här. Just det. Så den är ju tillbyggd i olika omgångar, kyrkan. Det är ju därför som den ser så här lite. Ja, just det. Och den är liksom inte parallell heller, utan det är lite sned. Ja, lite vinklar och frågor. Precis. Och det har ju varit slottet som har haft patronatsrätt, så liksom de har ju tillsatt präster och sånt här. Så de har ju haft mycket att säga till om här i kyrkan ju. Och så det har ju varit liksom under olika grevetider som de har skänkt olika saker och byggt till och sånt där. Ja, ja. Kanske då, jag menar, de lägst i rand, så alla skulle gå i kyrkan, men att de fick stå liksom där uppe och titta, de fick inte sitta ner. Jag kommer ner och sitta. Silvia och kungen har bott här. Och du får bo fortfarande en, om han var greve eller vad han var. Greveholm. Jag tycker det var spännande. Det är det hon sa, att det borde, att typ så här, det var folk bygger av där under kyrkan. Ja. Där man satt och så. Ja. Och ni såg den här luckan som var där framme vid altaret, typ, att där är det också folk som är begravda. I golvet. Ja, stengolvet. Under där var de utgrävt. Nu är vi framme vid Åhus här vid... Vad heter detta? Vid hamnen. Hamnen, Åhus. Hamnen. Nu ser vi om vi kan hitta någon parkering. Det blev ett par gröna byxor. Nu har vi åkt ifrån Åhus och är på väg ner mot Simrishamn. Vad mysigt! Mysigt, mysigt. Det räcker för mig. Lite fika. Vi ser, vi åker ner och smakar. Då har vi en macka. Tja. De här två armbanden köpte jag mamma och pappa. Skärpa på dig. Hej! Hej! Jag måste
Ja, och jag får ladda min. Ja, det får vi göra. Hej då, älskling. Hej då, älskling. Hej då. Här kommer man in. Så det stolar så. Och så har vi ett kök så här. Ser lite saker så. Och kylskåp. Och så här inne är badrum. Så. Där. Och sen går man hit. Ska du duscha? Så går man hit. Så är det säng här. Alltså. Vi spelar imorgon också. Ja. 17.30. Kan man bara följa med nu? Nej, för det kostar pengar. Det kostar 275 kronor per person. Aha, imorgon, men då imorgon. Ja, men imorgon. Men imorgon då åker vi. Åker ni imorgon? Ja. Våran gata är den äldsta gatan här i Ystad. Oj. Oj. Hon sa det. Han sa ju det. Ja, det är så. Här är de här byxorna jag köpte idag när vi var i Åhus, va? Ja. Ja. Det ser de ut. Samma ni. Nu har kommit också här. Friterad kyckling. Och så har vi ris. Vi sa det nyss att det känns som att man är typ i Tyskland och är utomlands. Vilken härlig minisemester. Man får en sån känsla. They've got the whole world in their hands. They've got the whole world in their hands. They've got the whole. They've got the flowers and the trees in their hands. They've got the sun and the moon in their hands. They've got the wind and the rain in their hands. They've got the whole world in their hands. They've got everybody here in their hands. They've got everybody here. Klockan är 9 på morgonen.
Det är skönt. Vi ska titta runt och så får vi se ifall vi badar. Kanske? Titta vad de är taskiga. Westis får inte följa med, men alla andra hundar kan göra det. Kan man bada alla tre? Det kan man. Du har ju uppsikt här. Ja, jag kan bada. Det var riktigt kallt i vattnet. Nu ska vi se hur kallt det är, för vi har sån här termometer. 19 grader. 19? Mm. 19 grader. 15 grader. Där borta. Här har vi Jakobs jobb. Där är Jakob. Nej. Här höger. Nu blir det mat. Mat, mat. Och ni äter kyckling. Någon annan typ av kyckling. Lite sallad. Lite cola. Och en liten Jakob. Tack Jakob till Sötan som har varit i Malmö och festat och tittat på andra äventyr. Har du haft det bra? Var det roligt i Malmö? Ja. Jag sa till tittarna att du skulle dit. Här har vi den fina lådan. Adidas egna hemsida. Så att de mätte jag väldigt bra. Jag tänkte jag ska avsluta den här långa vloggen idag. Det är jävla man. Jag ska avsluta här nu. Den långa vloggen.
Yes. Vad heter? Hoppas ni har tyckt om det. Ni får ge en tumme upp och glöm inte att prenumerera. Så blir jag glad, eller hur? Yeah. Hejdå! Ska du säga hejdå? Hejdå! Lena, du får säga hejdå också. Jag ska också säga hejdå. Ja! Hejdå! Hejdå!